Ja, är det här knark? Det heter CBD-olja. Ursprunget är cannabisplantan, industrihampa, där ruseffekten är borttagen. Men frågan är ändå om det ska klassas som narkotika. Eller inte. Det handlar nu om ett kosttillskott, den här oljan som har blivit en livlina för många som upplever att de får mindre verk, De är symptomfria från epilepsi och ADHD. Och mycket annat. Men polisen har nu beslagtagit den här oljan och vill utreda två saker. Är det klassat och ska det klassas som knark, narkotika? Och bör den klassas i så fall som ett läkemedel? Jag har träffat en som upplever sig själv ha blivit av med sin smärta och två specialister. Ja, det har vält in oroliga mejl till oss här på Malo efter tio. Och det har kommit framför allt efter ett tillslag som alltså har gjorts av den här oljan. Och en av dem som har skrivit till oss och berättat är Johan Krantz som sitter här. Välkommen hit. Tack. Jag kan väl också se, säga att bredvid dig så sitter Sargon Dabasso Mm. som är advokat och företräder eh, de som tillverkar såna här oljor. Ja, och Amir Englund, som är cannabisforskare från Kings College. Du har varit med här tidigare. Men jag vill börja med dig, Johan. Eh, den här oljan som är nu så i fokus och det är mycket laddningar kring det. Eh, vad har hänt med dig när du använt den. För Du har med smärta, va? Ja, precis, jag har en neurologisk smärta som sitter i nedre regionen. så att säga. Ja. Och jag har haft den 2013 och jag har blivit hjälpt på att jag och arbeta full tid. Kan, kan du gå tillbaka då och berätta, för den som inte förstår vad du har lidit av hur har ditt liv varit med den här smärtan innan du provade den här oljan? Alltså... Ja, många, större, större delen av tiden så har jag inte kunnat göra så mycket. Men jag har förlorat arbete på grund av smärtan. För att Hur är smärtan? Är det någon slags ihållande smärta hela tiden? Alltså, det är väldigt svår att förklara, faktiskt för att den är varierande. Men alltså, det, det är både bultande, smärtande och när det är som var så kan det... Jämförs med som när du hu kan hugga i skruvmajsel i magen kanske. Alltså, Och det är det... ditt underliv som du har smärta? Ja, eller vad heter det? Gymskan kan man Gymsken säga. det. Men det, det smärtar ut i underlivet också. Och har du försökt andra saker? Ja, ja jag, jag blev tyvärr beroende av tramadol bland annat. Vad är det för typ av? Det är en morfin morfinpreparat? ja Och det... Det ganska mycket på grund av mm. men Det hjälpte inte särskilt mycket, men man blev lätt fast i det. Och nu har jag vägrat ta det på ungefär två, två och ett halvt år. För att du var rädd att bli beroende? Eller vad var det? Ja, för att jag fick känningar i både, alltså både fingerlederna och nacken i, i, i samband med att jag tog det, och det har jag fortfarande kvar alltså efter det. Men, så jag, jag levde hellre med smärtan, även om jag bara kunde ligga Och hemma. Sen var du morfinberoende, för det är ju ett äh, preparat man lätt blir beroende av. Ja, det var jag ju faktiskt. Alltså, mm. Jag överdrevs ty tyvärr av det också 2014 hösten För inte, inte för att jag ville dö, men för att jag ville ha hjälp, alltså mer hjälp. Att, mm. Och hamna på sjukhus. Ja, precis. Mm. Men du, du har skrivit till oss. för att eh, du, vad som sen hände var att du har provat den här oljan. Var, hur kom du på att du skulle göra det? Eftersom att jag inte fick den hjälp jag behövde... Eller jag, alltså, jag, blev, jag kände mig både deprimerad och hade ångest. så började forska själv också. Mm. angående lösningar och hjälp för att jag är väldigt aktiv så jag vill arbeta. Mm. Så, och jag har varit intresserad av det, detta område fann jag detta och mm. på internet då, när jag googlade och... Så Du har beställt, beställt oljan också på internet. Ja, precis. precis. Och, och så, hur använder du den? Äter du den, eller hur jag oljan? Nej, alltså, eller äter, gör man med den? Äter jag man inte, men tar den oralt. Alltså, man tar, ja, tar med... genom munnen? Ja, ja, precis. Mm. Det finns ju olika former, men oralt är det, det jag föredrar. Mm. Vad hände då när du tog den? Det, alltså, för mig så, Det är väldigt individuellt, men för mig, för mig så hände det ganska snabbt. Det påvisades bara efter några dagar. att jag liksom jag kände alltså smärtlindring. Är du helt smärtfri? Nej, absolut inte. det ska jag inte säga att Jag, är. Men, eh, jag brukar jämföra det som att Innan var smärtan som en plåga, nu är det mer som en irritation. Mm. Och somliga dagar är jag helt smärtfri. Och du går, eh, till, kan arbeta och leva ett ja, annat liv. Jag går mellan en till två mil om dagen ja. på arbetet utan problem. Ja. Och du blev väldigt orolig när du hörde att nu skulle det, det här lagret eh, det som finns av den här oljan, beslagtas. Ja, och Nu kan vi säga det att det här har avgjorts alldeles nu i tingsrätten och där så upphävdes det här Precis. beslutet, men det är överklagat. Det kommer att överklagas. Det kommer från att överklagas. Vi begärde att hela beslaget skulle hävas och mm. tingsrätten gick på vår linje. Så att idag har domstolen konstaterat att det som finns i flaskan där är inte narkotika. Mm. Och Därför så hävde man beslaget, så att säga. Mm. men åklagaren kommer ju överklaga det. Just det, så än är inte det här avgjort. Och då måste man fråga dig som är cannabisforskare, Amir. Är det narkotika? Det här? Är det knark? Det är, enligt tingsrätten så är det ju inte det. Mm. Men enligt svensk lag så är THC narkotika klassat mm. och THC kan ju förekomma i de här produkterna. Men då har man nu tagit ett beslut, som jag förstår det, från Sargon och tingsrätten då, att just de, den extraktionsprocessen från hampa till den flaskan inte är narkotika. Mm. Men det, det är fortfarande, som jag förstår det, en gråsund. Vi kan mm. inte helt och hållet säga. Om vi försöker, för Jag tycker det här är ganska komplicerat. Om mm. du som forskar på det här Försöket, är det från början cannabisplantan, som i sig är laddad i de flesta länder Så är det... som, som man utvinner det här ifrån? eller? Ja, exakt. Mm. Det, det finns ju läkemedelsföretag som producerar starka CBD-produkter. Ja, mm. Då gör man det från vanlig cannabis men som har blivit korsfödd för att enbart producera CBD. Sen mm. gör man extrakt på det. Mm. Och Man har sett till eh, genom den här extraktproduktionen och ta bort all THC. Och THC är det som man får en den här påverkan av som, som många menar är liksom narkotikapåverkan. Exakt. Så ja. det är THC som är huvudsakligt rusgivande ämnet. Rusgivande, i, ja. just det. Och det är borttaget? Det är borttaget. Mm. Så det är inte så att man blir hög på den här oljan? Den oljan kan vi inte helt säga vad den innehåller, för det behöver analyseras. Mm. Så hampa innehåller ju en viss procent, en väldigt låg procent, THC. Mm. Så det beror helt och hållet på hur den produ produkten framställs. Mm. Så den kan innehålla låga halter i THC. Vad, vad, vad säger du då om vad är det som finns i det här som gör att så många människor har hört av sig till oss? Vi har ju också talat om det här tidigare. Det fungerar enligt de här personerna som har varit här på epilepsi mm. där ingenting annat har fungerat. Eh, Adhd har vi haft människor som säger att de har känt sig hjälpt av. Och nu är det väldigt många som är smärtpatienter. Mm. Vad skulle du säga att det finns i det här som fungerar? Um. Vi kan inte helt och hållet säga det. Och Det, det är svårt att, att göra ett uttalande om de här produkterna utan att veta exakt vad de innehåller. Men om vi ska tro på flaskan så innehåller CBD och CBD. CBD mm. är ett, ett ämne urvint ur cannabis mm. som i sig inte har några rusgivande effekter men som äh, kliniska forskningsstudier visat har effekt på vissa barndoms epilepsiformer och psykossjukdom. Den kapar smärtan, eller vad är det? Smärta har vi inte haft några särskilda studier på, mm. specifikt CBD. Men där vet vi att till exempel det ämne som äh, finns... Det är läkemedel som, som finns i Sverige, Sativex, har effekt på smärta och spasticitet mm. hos MS-patienter. THC i cannabis kan också påverka smärta. Mm. Men enbart CBD har vi inte några forskningsstudier Nej. än så länge på. Så, och det, Vi har ju försökt bjuda in Läkemedelsverket och man menar ju då att det pågår forskning och studier kring det här. Men hur mycket, vad handlar det här om? Du som representerar de här företagen. Vad är det här? Eh, lagrätt eller vad man ska kalla det. det där partiet. Mm. Hur mycket det handlar det om? Inledningsvis ska jag nog säga det, att mm. man får skilja på eh, droghampan och industrihampan. Mm. Eh, för Hela poängen med CBD-oljan är att den utgår från något som kallas för något industrihampan. Och Den är alltså laglig i Sverige. Den är till och med EU-godkänd. Eh, det som har gjort att det här har förbryllat lite i, i rättssamhället det har att göra med att de som brukar CBD-olja, när de lämnar prover så visar de eh, utslag på THC. Och DHC, för oss som inte hänger Nej, med? I de här. THC. THC. Vad är det? då? Det rusgivande effekten. Det är det, ja, det, är det som egentligen ja. är, det som är ämnet, ja. här. Precis. Mm. Och, och varför då? För att Det är inte bara tingsrätter utan även hovrätter har konstaterat att CBD-oljan borde vara laglig. Va? Mm. För att urvinns ur en laglig produkt, mm. vilket är industrihampan. Mm. Men vad det är som har gjort att nu polis och åklagare har dragit örona åt sig och vill få till en narkotikaklassificering det har att göra med att när de misstänker att en person är drogpåverkad och så lämnar den personen ett prov så visar det prov på THC. Och då säger de så här, aha, du har rökt på, du har mm. brukat antingen cannabis i form av hash eller marijuana. Mm. Då säger personerna nej, jag har tagit CBD-olja. Mm, för Det ger det samma typ av utslag. Och så blir de frikända. Mm. Ja då blir de frikända. Och Det har äh, vållat problem för utredande myndigheter och då har deras lösning varit helt enkelt att vi narkotikaklassar äh, det lagliga preparatet. Och då hamnar det som ett läkemedel? Nej, de vill narkotikaklassa det. så ja. att Det ska till och med vara brottsligt Okej. enligt narkotikalagstiftningen. Mm. Både att använda och att eh, sälja? Ja, och inneha och bruka. Som, som annan narkotika, helt enkelt. Vad innebär det för dig om det inte du skulle kunna använda den här oljan? Ja, <klipp> det innebär ju att jag får gå hem och ligga på soffan igen. Så att säga. För jag, du kan inte arbeta? Nej, jag gjorde ett kort uppehåll för ungefär en, och en, och en, halv, en, och en och en halv månad sedan mm. för att se effekten. Men, eh, och det tog ungefär en dag, och jag hade samma smärta. Mm. Så... För den som inte har upplevt sådana här smärta, som du säger som är ständigt närvarande, och, och ännu mer när du inte använder det här... Är man helt liksom, inne i den här smärtan? Man kan inte riktigt uh... vara ja, sig själv? Alltså... Skulle du säga det? Jag brukar sitta och skriva texter och, och tänka för mig själv att jag skulle inte skulle önska min värsta fiende liksom. mm. alltså det. Många gånger så lägger man bara på golvet det bara som ett litet barn och bara, alltså i fosterställning bara gråter. Mm, för, att... för att det är så mm. det... Vad gör du då om det nu... Nu är det upphävt i tingsrätten, ja. det vill säga att du kan fortsätta. Men om det blir överklagat och, och det dras tillbaka fällande dom eller av, ja, ett avslag? Har... Då har jag två val, antingen så får jag använda olagliga preparat som då får tag på det på olagligt mm. sätt och ses mm. som kriminell eller, eller så får jag avstå från det. Och då är valet att jobba eller inte jobba. Mm. Så det, mm. Jag har ju faktiskt adhd också. Jag tar ju heller inte mina mm. såna mediciner. Det, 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 har man samma diskussion i England? tänker jag? Eh, globalt sett har man faktiskt det. Mm. Um, för det är, ju, det är motsvarigheten till Läkemedelsverket i USA, FDA. Och den europeiska, som kallas EMA. Och den brittiska, som heter MHRA. har alla tagit ett beslut att CBD ska klassas som ett läkemedel. Mm. Och anledningen varför man har gjort det är eftersom att forskningsstudier visat att det har läkemedelseffekter. Alltså det, det har en effekt på epilepsi. Det har en effekt på psykossjukdom. Och När man tar det beslutet, då, då kommer helt plötsligt ett krav upp att man måste göra... Evidens. Ja, exakt. Evidens. Man måste ha den evidens. Det vill säga, man måste forska fram bevis för att det är ett läkemedel som fungerar. Till en viss grad att man kan sen registrera det som ett läkemedel. Och Det här är, brukar man ju säga kostar enorma belopp. Det det. Att forska sig fram till att det blir godkänt som läkemedel. Men vi är inte långt ifrån där. Mm. För det finns det finns här, här Företaget GW i Storbritannien är i slutfasen med ett CBD-läkemedel för sällsynta barnepilepsier. Mm. Och om det blir registrerat, vilket det mesta tyder på att det kommer bli då kommer det bli tillgängligt. Det, det har en fördel att det blir um, registrerat som ett läkemedel. Då att vi vet säkerhetsprofilen, att mm. vi vet biverkningarna vi vet effekterna då, och doseringen. Men huvudsakligen också att läkare sen kan förskriva det och potentiellt och det... hjälpa fler. Och där har jag stött på ett annat problem som en del av de som hör av sig till oss menar att det finns läkare då som, även om det blir godkänt läkemedel inte vill skriva ut det för att de anser det vara narkotika. Ja, precis. Och det, det är mycket möjligt. Och Det har väl någonstans att göra med vår syn på mm. cannabis eller hampan som planta och produkt. så att säga. Men det, det man ska ha klart för sig, och det är viktigt det är alltså att det, det här är två parallella processer. Mm. Det ena handlar om att polis och åklagare vill säga att det här är knark. Den processen tror jag att vi vinner. Mm. Sen kommer en annan process, och det är att Läkemedelsverket eh, vill medicinklassa det. Mm. Det är en helt annan historia. Är inte det bra? Ja, alltså, jag vet inte. Vi får väl se. Mm. Då Var... har man ju också biverkningar. Det är väldigt mycket mm. som krävs för att det ska bli klassat som ett läkemedel. Ja. Det jag ställer mig lite frågande till... Varför kommer Läkemedelsverket just nu med den här önskan parallellt med att polis och åklagare... Önskan det... om att det ska klassas? Medicinklassas, ja. så att säga. Mm. Och vad är det för krafter som gör att man vänder sig till de här fria entreprenörerna och säger att ni får inte hålla på med det. Här. Vad tror du? Jag vet faktiskt inte. Men på, något, på ett eller ett annat sätt så vill man från myndighetshåll ta bort den här fria marknaden. Mm. Vill man inte det... Alltså lyckas man inte genom att klassificera det som narkotika så vill man göra det på det andra sättet, mm. det vill säga medicinklassa det. Amir, är det så farligt att använda det här, egentligen om man bara tittar på biverkningar? CBD, ren CBD, har väldigt få biverkningar. Det är ganska standardbiverkningar som nästan alla mediciner har. Det är mm. diarré, feber, huvudvärk, trötthet. Och det står det på många läkemedel, såna här <coughs> och det får man <coughs> väldigt sällan. kan man säga. Biverkningsprofilen för CBD är väldigt fördelaktig. Mm. Så det är väldigt få biverkningar av CBD. Mm. Men problemet kommer där om, om en produkt inte har Uh, Produktskontroll. Mm. Att vi vet om det finns några andra orenligheter oren, mm. i produkten. Om det har andra ämnen som kanske inte står på flaskan. Det har gjorts nyligen en studie som publicerades i en ganska en, um, ganska känd vetenskaplig journal, JAMA, där man testade ungefär 100 olika CBD-produkter i USA. och uh, Man kollade ifall det matchade CBD-halten som stod på flaskan. Mm. och Det var ungefär 25–30 som gjorde det medan resten hade mer eller mindre. Mm. Så det är väldigt svårt att veta uh, hur man ska dosera olika produkter när man inte kan fastställa vad de innehåller. Särgon, är inte det bra att det blir ordning och reda även på den här parallella marknaden, tycker du? Uh. Det blir ju en hy hypotetisk fråga. så att säga. Jag vet inte vad det är för produkt som kommer att eh, erbjudas. Jag kan ju bara säga det att så som mitt uppdrag är formulerat mm. så när den striden kommer att avhandlas, det vill säga är det här medicin eller livsmedel eller kosttillskott så, och så vidare... Eller knack. Ja. ...så är jag på livsmedel kosttillskottssidan. Jag vill understryka det. Mm. Men där är det väl också väldigt viktigt att innehållsförteckningen stämmer? Absolut, och det, det finns nog ingen som ifrågasätter Nej, det heller. Utan De här företagen är väldigt öppna med vad de här flaskorna innehåller. Mm. Så att säga. Det jag opponerar mig lite emot, och äh, kalla mig foliehatt om du vill det, mm. det är att det finns ett stort läkemedelsbolag som ligger i fas 3 med att pumpa ut motsvarande produkter. Och Plötsligt så kommer verket in i bilden och säger att ingen annan får sälja det än det här miljardföretaget. Mm. Amir, läkemedelsindustrin hör man mycket om, och alla pengar som finns där. Mm. Är du köpt som forskare? <laughs> Jag skulle inte påstå det. Mm. Men det är ju ett problem det... att det är så stora belopp som det handlar om. när Det, gäller att fram läkemedel. det är definitivt ett moment 22. Mm. Där för att uppnå den evidensgrad som vi kräver inom medicin så behövs väldigt mycket pengar att investera i studier för att, för att verkligen påvisa effekt mm. och biverkningar. Um, så då, då blir det uteslutande de här stora företagen mm. som har pengarna och resurserna att investera och sen kommer givetvis en också vilja ha vinst på den investeringen. Mm. Så att Det är mycket som man inte vet bakom kulisserna, förmodligen, i det här. också. Men det är klart, det är viktigt att veta att är det ett klassat läkemedel så, så finns det evidens som säger att det här är vad man erbjuder. Du kommer fortsätta vad jag förstår så länge du kan med det här för det gör att du kan leva ett normalt liv. Ja, precis. Jag har inte ja. fått allting tillbaka. Ja, Vi får se. Vi kan väl upprepa då att eh, ni som tror på det här har vunnit en seger i, i tingsrätten mm. där man har upphävt att man ska beslagta. Men det kommer förmodligen, vad du tror, är att överklagas. Eller hur? Absolut. Ja, och Då får vi se hur det går då. Ja. Tack för att ni kom hit. – och Tack alla eh, ni andra också som har hört av er. Det